Hej och välkomna till min uppläsning utav reinkarnation och karma utav René Guerido. Så att idag har vi kommit till ett nytt kapitel då som heter Arv och miljö. Fråga. Det är en vanlig uppfattning att en stor del av människans personlighet är ett resultat av arv och miljö. Hur ser ni på detta? Svar. Om man grundligt tänker igenom reinkarnationsidén så kan man komma till några överraskande slutsatser. Låt oss betrakta ett nyfött barn. Om vi frågar oss varifrån det kommer så kan vi utan vidare påstå att det är resultatet av en befruktning som ägde rum 9 månader tidigare. Men barnet är mycket mera än den där hjälplösa lilla varelsen som har tagits emot på jorden av sina föräldrar. Dess andliga förflutna sträcker sig långt bortom befruktningens ögonblick. Det vistades i den andliga världen och med hjälp av högre andliga väsen beslutade det att inkarnera för att fullfölja sina uppgifter. Ty att leva i en fysisk kropp erbjuder helt andra möjligheter än att vistas i den andliga världen. Om vi fullföljer denna tankegång kan vi säga att det inkarnerade väsendet väljer den ström av arv och miljö inklusive talanger och hinder som bäst passar dess behov av fortsatt utveckling. Barnet väljer alltså sina föräldrar, även om ordet väljer i vanlig mening inte är tillräckligt täckande för något som är en rent andlig process. Syskon uppvisar helt olika egenskaper. Varje barns jag formar och förvandlar det tillgängliga ärftliga materialet för att göra det till instrument för sin inkarnation. I vissa fall är den ärftliga bakgrunden av största betydelse. Så är till exempel musikaliska och matematiska anlag nedärvda. Men vi bör inte göra misstaget och tro att ett barn blir musiker därför att det har fötts i en musikalisk familj. Snarare väljer jaget en musikalisk familj som kan förse det med fysiska förutsättningar det behöver för att fullborda sitt öde som musiker. Detta hjälper oss att förstå varför till exempel Johann Sebastian Bach, som föddes in i en musikalisk familj, inte var den största inom denna familj på grund av några nedärvda anlag utan till följd av sitt jags storhet. Det fanns många Bach före honom och många Bach efter honom. Men ingen utav dem överglänste Johann Sebastian Bachs genialitet. Johann Sebastian Bach hade inte mindre än 13 barn, alla mer än vanligt musikaliskt begåvade. Reinkarnationstanken kastar också ljus över det intressanta faktum att ett genis efterkommande vanligen inte själva är genier. Det var sannligen varken Rembrandts, Goethes eller Johann Sebastian Bachs barn. Vi bör inte förenkla denna process allt för mycket. I många fall finner jaget inte det rätta instrumentet för att leva ut sitt öde på jorden. Detta kan resultera i sjukdom, efterblivenhet, anpassningssvårigheter, djup inre otillfredsställelse och själsliga problem av alla dess slag. Hos många barn idag kan man iaktta att jaget, till följd av de materialistiska förhållandena i vår civilisation, inte kan förverkliga de avsikter de hade innan de inkarnerade. Det förklarar också rastlösheten hos många tonåringar, som upplever att de inte gör vad de borde göra. Omedvetet känner de på sig att de inte uppfyller sitt sanna öde. Det var det. Och det var tänkvärt faktiskt detta. Då tackar jag för mig, så hoppas jag att vi ses imorgon. Hej då!